Jag tycker om när man pratar om maten på julbordet och nu ska jag göra någonting som man garanterat kommer att prata om. Jag ska göra en baconkola. Antingen så gillar man det eller så gillar man det inte. Och det är inte helt tokigt, för sältan och rökigheten från baconet, det gifter sig ganska bra med den söta och lite bittra chokladsmaken. Börja med att koka en sats chokladkola. Recept hittar du på arla.se. Sen är det dags med baconet. Det är viktigt att man strimlar så fint som möjligt. Och sen, när baconet är riktigt, riktigt knaperstekt, då är det dags att hälla av det på papper så fettet får rinna av. Sen är det dags att hälla upp våran kola i en form med bakplåtspapper. Sådär. Nu strör vi på baconet över kolan. Titta vad härligt det ser ut. Så, nu är den färdig. Sen är den bara att klippa upp. Och jag hoppas att ni kommer gilla den här och prata om den.